Källorna till det förflutna är oöverskådliga. Desto längre bak i tiden, desto färre och mer svårtolkade och tvärtom. Desto närmare vår egen tid vi kommer, desto mer källor finns det. Vad vi får veta och vad vi vet om det förflutna är beroende av vilka frågor vi ställer till dess kvarlevor och berättelser. Svaren vi får måste, för att göra så begripliga som möjligt, sedan sättas in i givna historiska sammanhang. Det är här förklaringarna kommer in. En förklaring är det större sammanhang av tolkningar som vi vill placera vår tolkning av det historiska källmaterialet i. En historisk förklaring handlar alltså om hur och vart vi vill placera våra resultat och slutsatser i förhållande till den kunskap som finns om liknande historiskt material. Det kan då handla om att ta ställning till frågor om vad som är orsak och vad som är verkan. Vad är det med andra ord som har skapat den aktuella historiska situationen? Var det bara samtida tillfälligheter, alltså samtida händelser som inte har påverkat det som skett? Ytterligare en vanlig historisk frågeställning är vad som är detsamma över tid och vad som har förändrats. Man vill då ha svar på samspelet mellan kontinuitet och förändring. När vi tolkar vårt källmaterial genom att besvara sådana frågor, genom att relatera våra tolkningar till tidigare kunskap, så gör vi historiska förklaringar som bygger på våra historiska frågeställningar.